Internet konstigt. Så kommer hon. Ja, är på landet. Nu släcktes datan där bak. Men som ni kanske hör. Eller så är det för lågt, jag vet inte. Men i alla fall så lyssnar jag på Eminems nya album som jag precis har köpt. Vänta, jag ska visa. Så höjer jag lite också. Så. Men ni får inte lyssna för mycket för då kommer den här videon först ner av copyright här. Men i alla fall. Här är den. Well, yeah. Äntligen köpte jag den. Ja. Ska vi göra någon review av den? Den har ju, vad heter det, 17 spår. Det står 16 här bak, men det är 17 egentligen. Det är lite roligt att låten som spelas nu heter Talking to Myself. Det är ju precis det jag gör nu typ. Ja. Talking to myself. I alla fall. Ja, men den är inte jättebra kan jag inte säga. Den är okej. Men han är långt ifrån något av det bättre han har gjort, tycker jag. Jag ska säga mer då. Jag gillade Talking to Myself som spelas nu, by the way. On Fire lite grann sådär. Det som spelas nu. Going Through Changes kanske lite. Not Afraid som släpptes förut, jag har hört förut sådär. Men den är faktiskt bra. Och Seduction är bra. Sen finns det massa andra som det är inte skit i alla fall. Så jag tycker faktiskt att ni borde köpa den och göra en chans. Inte ladda ner. Ja, som ni ser så är jag på landet. Eller ja, ni vet ju inte hur det ser ut. Men ändå. Och jag sitter. Alltså det här, just det här är inte min. Eller inte vår stuga som jag är nu. Utan det här är våra husvagn kan man säga. Det har vi som gäststuga, men jag bor här, så jag pallar inte bo där uppe. Det är mycket skönare att vara så här ensam. Så här har jag alla mina grejer, 4 sängar där, datan där som ni ser, lyssnar på musik och grejer. Och ni kan få se gården lite. Går ut genom dörren här. Nu ska vi se. Och där är en basketkorg också. Där är lite cyklar och där är vår stuga, den riktiga stugan. Här är ju då husvagnen. Det ser inte ut som en husvagn, men det är en husvagn. Ja. De är borta just nu, min familj. Så därför är det ingen bil här, men det brukar stå en bil här. Men de är faktiskt och hämtar Adam hos en kompis som han träffade på Modern Warfare 2. Och ja. Och båda de ska komma hit och sova nu faktiskt hos oss. Eller ja, inte sova nu. För klockan är ju typ inte ens 8. Men i alla fall 7:55 ska de sova. Tycker jag. Nej, ska. Nu var jag rolig. Nu var jag lite allt för rolig tycker jag nästan. Men ja. Finns det mer att säga egentligen? Jag håller ett stativ just nu. Det är därför jag kan komma så här upp. Ja, jag försöker också jobba på en film. Men jag har inte börjat filma till den än. Som ska läggas upp på Philip Winter Films. Det är en ny kanal, ny fresh kanal. Hittar den här. Där till höger är länken. Nu har ni tryckt hoppas jag. Nu går jag in och lägger mig igen och sover. Nej, skoja bara. Nej, men vad ska jag göra egentligen? Fire, yeah.
Men oj, nu ställer jag lite högt där. Men i alla fall, nu vet jag fan vad jag ska göra. Jag kan kanske filma lite. Men vi får se. Godnatt.